Den här ekvationen är, tycker jag, väldigt vacker. för Den löser ju allting i ett steg. Man behöver inte krångla till det. Men däremot så kan man aldrig, tycker jag, lära sig den här utan till för man, eh, man använder den så sällan. Så Därför brukar man, ja, jag brukar alltid använda pq formen inte den här. Men då jag ska visa att ekvationen ax i kvadrat plus bx plus c lika med 0 har den här vackra lösningen. Då. Så x värdet är detsamma som minus b värdet, alltså minus det här värdet plus minus kvadratroten nu ur b värdet i kvadrat minus 4 gånger c värdet dividerat med 2 gånger a värdet. Sådär. Så Då ska vi se om vi får till det här. Och Hur ska man lösa det här? Ja, Det jag tänker det är att jag utgår ifrån den här ekvationen. För Det är ju det jag ska visa att den har den lösningen. Så Jag utgår ifrån den och så försöker jag skriva om den här ekvationen på det här sättet. Och Jag använder mig av pq formen till det här. Så Jag skriver då ax i kvadrat plus bx plus c är lika med 0. För att kunna använda pq formen så vill jag ju att x kvadrat ska stå ensamt. Så då tar jag och dividerar med a överallt här. Delat med a, delat med a, delat med a, delat med, dela med a. Så kommer de två att ta ut varandra. Så kvar får jag då att x kvadrat plus b delat med a. b delat med a x, plus c delat med a är lika med noll. Och Nu kan jag sätta in på pq formen så Då får jag här att x är lika med halva den här koefficienten före x med ombyttecken. Så blir det minus b delat med och hälften av det här Det blir då 2 a här. Plus minus och sen kvadratroten ur. Och så Sen ska jag ta kvadraten på det här. b genom 2 a. Sådär i kvadrat. Sen så står det plus C genom A så blir det minus C genom A. här. Och Nu är det läge att välja en tunnare penna. Så, där. så får du att X är lika med minus B genom 2A plus minus och så sen kvadratroten ur och så sen B i kvadrat. Jag kan ju ta och Kvadrerat täljer och nämnare för sig när jag har rationella uttryck eller rationella tal. så B upphöjt till 2, det är B i kvadrat. Dividerat med här. Och här så väljer jag att inte ta och räkna ut vad det här är. Utan jag skriver 2 A inom parentes i kvadrat. Sådär. Och sen så skriver jag minus. Och så sen C här delat med A. C. Genom A. Sådär. Så. Okej. Okay. Och vad gör jag nu då? Jo, nu vill jag försöka få det här liknämligt. Och då ser jag att det var kanske dumt att inte räkna ut vad det där är. Så jag tar fram eh, suddet. Och så sen så eh, suddar jag bort det där och skriver vad det är. För jag ser att i nästa steg så är det bra, för jag har A här. Jag måste göra det här liknämnigt så där så jag suddar bort den. Och så sen får jag fundera en sväng till. Vad har jag? jag har två a i kvadrat. Och där är det två upphöjt till 2. som är fyra ska stå där. Och sen a upphöjt till två, a upphöjt till två. Sådär. Sen vill jag göra det här då liknämnigt. Och här ser jag att jag har nämnaren fyra a i kvadrat. Och Det jag behöver göra här då är att multiplicera med 4 och jag måste multiplicera med ett A till. Så Då måste jag multiplicera där med 4 och ett A till för att få till det här. Ett A till, så. Och Vad får jag då? Jo, det jag har fått då det är X lika med minus B delat med 2 A plus minus kvadratroten ur någonting här. B i kvadrat delat med 4A i kvadrat. Minus C gånger 4 gånger A. Det kan skrivas som minus 4AC genom 4A i kvadrat. Sådär. Och nu ser jag att den och den är lika stor. Så då kan jag sätta på gemensamt bråkstreck. Så jag får att x är lika med minus b genom 2 a plus minus kvadratroten ur. Och så ett gemensamt bråksträck här då. Jag får b i kvadrat minus 4 ac. Och så sen här då så får jag 4 a i kvadrat. Sådär. Får försöka få till det här. Så. Okej. Okay. Och nu tar jag kvadratroten ur det här på båda sidor. Så får jag att x är lika med minus b genom 2 a plus, plus minus. Och så sen kvadratroten på det här b i kvadrat minus 4 ac. Dividerat med kvadratroten ur det här 4 a i kvadrat. Så. Och nu är det ju så här och nu skriver jag det lite grann vid sidan av. 4 A i kvadrat. Det kan jag ju skrivas som den där parentesen som jag suddade här. 2 A i kvadrat. Så om jag tar då 4 A i kvadrat. Och så sen ska jag ta kvadratroten ur det. Så är det detsamma som att kvadratroten på det här 2 A i kvadrat. Och Då kan kvadratroten-tecknet och tvåan ta bort varandra. Så att det här är detsamma som det där är detsamma som 2 A. Så då får vi skriva om det här då som X är lika med minus B genom 2 A plus minus. Det där ändrar jag inte på. B i kvadrat minus 4ac. Men här då delat med kvadratroten ur det här. Det kunde jag säga var bara 2 A. Och då har jag att de här två nämnarna är lika stora. Då kan jag skriva det här på ett gemensamt bråkstreck. Och då får jag det här x är lika med och så sen ett stort bråkstreck. Och så sen 2 A. Så tar jag minus B här. Minus B. så när jag plus minus plus minus. Sen har jag det där roten tecknet B i kvadrat minus 4 AC. Och då har jag ju det här som jag skulle visa. Så jag skulle visa. Så då avslutar jag bara och skriva V sv när jag är klar.